I am Juan Calpac, Emperor of the Inca. I answer to no mere mortal. Befäl! Ja! Ismais Novel! Ska ske! Redo! Ja. Hallå? Jägare? Befäl! Ja! Novel! Hallå? Ismais ska ske! Ja! Befäl? Skogshuggare? Befäl? Snickare? Snickare? Redo! Novel! Anfall! Ismais... Ja! Ja, skogshuggare. Hallå? Jag ska ske. Jag är på väg. Jag är på väg. Befäl! Novel! Ja, jag är på väg. Ja, ska ske. Snickare. Befäl? Skogshuggare. Ers Majestät! Ja! Redo! Befäl! Novel! You amass wealth. All the more for Cuauhtemoc when he conquers you. Ska ske! Hallå? Snickare. Snickare. Snickare.
Samlare. Samlare. Ja! Hallå? Samlare. Redo! Nåväl! Befäl! Ska ske! Ers Majestät! Ja! Nåväl! Ja! För kungen! Ja! Jag är på väg. Ja. Jag är... Ja. Jag är på väg. Ja. Jag är på väg. Anfall! För kungen! Ska ske. Ja! För kungen! Anfall! Hallå? Redo! Nu ska ske! Ja! Nu ska ske! Nåväl! För kungen! Redo för eldgivning. Ska ske. Var ska jag sikta? Ja. Befäl? Skogshuggare. Ja! Snickare. Hallå?
Snickare. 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 Ers Majestät. Ska ske. Var ska jag sikta? Redo. Hallå? Skogshuggare. Anfall! Ska... Ja. Ja! Anfall! Förk! Ja. Jag är på väg. Ja. Jag är på väg. Ja! Befäl ska ske. Nåväl. Anfall! Ja! Ja, ska... Jag är på väg. Jag är på väg. För kungen! Ska ske. Jag är på väg. Ja. Ja! Ich ska ske. För kungen! Anfall! Ska ske. Ja. För kungen! Ska... Ja. Anfall! Jag är på väg. Ich Majestät, Anfall! Redo? Till strid! Stå frid! Ja! Vad som sker? Befäl? Befäl? Snickare. Ja. Snickare. Ja. Snickare. Befäl.
Hallå? Skogshuggare. Ers Majestät! Ers Majestät! För kungen! Anfall! Ja, ska ske. Ja, ska ske. Jag är ja. Ska ske. Befäl? Ers Majestät? Redo? Ers Majestät? Redo? För kungen! Befäl? Redo för eldgivning. Ska ske. Redo! Ska ske! Redo? Ers Majestät. Redo. Befäl? Ja! Jag är på väg. Ja. Anfall! Ska ske. För kungen! Ja! Ska ske. Hallå? Gruvarbetare. Ers Majestät! För kungen! Ja! Jag är... Anfall! Ska ske. För kungen! Ja! Ja, jag är på väg. Ja. Befäl? Lantbrukare. You are quick to Redo advance. för eldgivning. But what use is it if you Ska ske. rule no people? Anfall! Ja! Hallå? Snickare. Redo! Anhör kungen! Befäl?
Ja! Ja. Lantbrukare. Hallå, lantbrukare. Ers Majestät. Redo. Befäl! Marsch! Ja. Snickare. Snickare. Befäl. Snickare. Hallå? Snickare. Redo? Befäl, redo! Ers Majestät, nåväl! Ja. Befäl. Lantbrukare. Ja. Befäl. Snickare. Ja. Hallå? Snickare. Redo! Befäl. Redo för eldgivning. Ska ske. Ja. Lantbrukare. Befäl. Lantbrukare. Hallå? Snickare. Ja! Ja. Hallå? Snickare. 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 Snickare.
Befäl? Snickare. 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 Ers Majestät? Hallå? Hallå? Snickare. Redo? Befäl? Ska ske, ja. Befäl? Lantbrukare? Ja. Skogshuggare? Redo? Marsch! Ers Majestät! För fosterland! Ers Majestät? Ska ske! Befäl? För fosterlandet! Marsch! Anfall! Ers Majestät? Ers Majestät! För kungen! Anfall! Redo! This town is destroyed. But Quatamoke will find another lake, and another cactus, and another snake-eating eagle. Ers Majestät! Anfall! Redo! För kungen! Befäl? Befäl! Redo! Redo för eldgivning! Befäl! Redo! Ja!
Ers Majestät, för fosterlandet! Anfall! Till strid! Hallå? Befäl? Snickare. Ers Majestät! Befäl! Fosterlandet! Befäl! Ja! Ska ske! Redo? Ers Majestät? Ja, var ska jag sitta? Redo? Ers Majestät? Ska ske! Befäl? Redo? Befäl? Skogshuggare. Ers Majestät? Marsch ska ske! Befäl? Ja. Redo? Redo för eldgivning! Anfall! Var ska jag sikta? Ers Majestät? Befäl? Redo! Befäl! Anfall! Ers Majestät! Ja, nu ska jag! Redo? Ska ske! Redo! Nu väl! Ers Majestät till strid! Ers Majestät! Hör kungen! Befäl! Ska jag! Nåväl! Ska jag! Ska ske! Anfall! Ja, ska jag! Hör kungen! Your warriors scurry like insects in Quatamok City. Ow! Stinging insects. Befäl! Redo! I do not know how. You were the better war chief. Befäl! Redo!
Ers Majestät! Ja! Befäl? Ja. Befäl ska ske! Redo! Befäl! Redo! Ja, nåväl! Ers Majestät? Ers Majestät? Ja, nåväl ska ske! Anfall! För kungen! Ers Majestät! Anfall! Befäl? Redo för eldgivning! Redo? Ers Majestät? Ska ja. Redo för fosterlandet? Jag är skadad! Kan inte röra mig! Anfall! Till strid! Befäl för fosterlandet! Anfall! Redo? För fosterlandet! Var ska jag sikta? Befäl? Redo till strid! Befäl? Ska ske! Jag är skadad! Kan inte röra mig! Redo? Ja! Marsch! Sista ordet är inte sagt! Befäl? Ska ske! Ers Majestät! Jag är skadad! Jag kan inte röra mig! Redo! Nåväl! Ers Majestät för fosterlandet! Redo? Ja! Marsch ska ske! Marsch ska ske! Ers Majestät? Befäl? Ja! Marsch ska ske! Marsch! Ska marsch! Redo? Ers Majestät? Befäl? Anfall! Ers Majestät? Ja! Sista ordet är inte sagt än! Befäl? Marsch! Var ska fosterland? Redo för eldgivning! Redo för eldgivning!
Redo för eldgivning! Fosterland! Ers Majestät? Ja! Redo för eldgivning! Marsch, ja! Redo för eldgivning! Ers Majestät? Eld! Redo, ska ske! Var ska jag sitta? Redo för eldgivning! För fosterland! Redo! Ers Majestät? Redo! My empire is suffering. Befäl! Aina Kaupak has no choice Ers Majestät? but to Ja, concede. ska ske! Redo? Ja! Ers Majestät? Marsch! Var ska jag sikta? Ska... Ja! Redo? Ska ske! Befäl! Redo? Till strid! Ers Majestät? Befäl! Anfall! Ers Majestät, anfall! Ers Majestät? Ja! Ers Majestät? Befäl! Redo för eldgivning! För fosterland! Hallå? Snickare. Befäl? Snickare. Redo? Ers Majestät? Befäl? Ja, nu ska ske! Ja! Befäl? Redo? Marsch ska ske! Hallå? Lantbrukare. Befäl? Lantbrukare. Ers Majestät? Marsch ska marsch! Marsch ska marsch! Befäl? Ja, ja.
Ers Majestät. Hör kungen! Redo för eldgivning! Anfall! Ja, Somehow you out gruvarbetare. now I'm forced to surrender. Hallå? Gruvarbetare. Ja! Redo? Till strid! Hallå, jag är på väg. Snickare. Befäl? Gruvarbetare. Ers Majestät. Ska ske. Befäl? Ja. För fosterlandet! Redo? Till strid! Var ska jag sitta? Ja. Var ska jag sitta? Ja, redo. Ja. Ja. Hallå? Ja. Ers Majestät. För fosterlandet! Befäl? Ers Majestät? Befäl? Redo till strid! Ers Majestät? För vad ska ske? Befäl? Ja. Redo? Ska ske. Redo. Ja. Ska ske. Redo. Var ska jag sitta? Ja. Redo. Var ska jag sikta? Ers Majestät. Redo. Ska ske. Burn the bridges. Pour the treasure into the lake. The Aztecs are finished.